Hold on. Och jag gillar inte slangen heller. Jag ska också ta passa på att ta med hunden. Känns så med mig. Stå och sätt handen här. Det är som en muskel. Du har ju också, du har inte varit med Ska vi dansa för, du har ju också varit med I Top Model för. Det var episoden och det går ju på TV nu. Där har du ju varit bland annat att de fick ju väldigt ovanliga modelluppdrag där bland annat med slange och sånt. Ja. Och du har ju gjort väldigt mycket på din modellkarriär. Vad är det mest ovanliga uppdraget du har haft? Har du poserat på slanger eller liknande du? Jo, det har jag också. Det gick för så vitt rätt, men jag har haft fotoshoot, bikini fotoshoot på toppen av en flodhäst, uppe på ryggen en flodhäst I Afrika. Det var det speciellt alltså. Hur föregår det? Hur klarar du att kontrollera flodhästen? Nej, alltså det är klart du på ingen måte kontrollera han. Han kontrollerade ju mig, men det gick väldigt fint. Jag fick ett par sinnssykt bra shot med ben och sprätt I fart, men det är ju grann och svåra. Jag tänkte, ja, jag hoppar på. Men så vet jag att det såg också så väldigt graciöst ut. Men vi fick några bilder alltså och flodhästen uppför sig. Hur då känner man sig när man sitter I bikini på toppen av flodhäst? Føler seg veldig spesiell. Jeg snakket med Siri Tollerød da, som programmerer for toppmodell nå. Hun sa hun har to regler på modell. Det var ikke nakenhet og ikke med edderkopper. Det var liksom de to hun ikke jobbet med. Har du noen sånne krav, eller hadde da du jobbet akkurat som modell? Nei, altså, det kommer veldig an på settingen og selvfølgelig hva type fotoshoot og hvor man og sånn, men nakenhet jeg ikke veldig glad I, men edderkopper, det tror jeg det jeg vil ha aller minst ville gjort. Hvordan det med nå? Har du lagt modellkarrieren helt på hylla, eller eller bare på pause? Altså, nå jeg 33, så nå synes jeg det steinsjekt bare for et oppdrag. Jeg ble lykkelig I flere uker etterpå, så det bare juda på. Jeg tar det.